supersnygg. Vilket jävla all-star team alltså. Ja. Här har vi dem, programledarna, Musikhjälpen 2014. Jag börjar inleda den här radiofyrishjälpen för HIV-hjälpen som är HIV-smittade och så vidare. Så jag börjar med att intervjua de som är programledare och vad de ska göra. Vilka de ska intervjua och sådär. Hej, hej! Hej, Amma. Hur går det? Jo, tack. Det går bra, Masoud. Jag håller på med en soundcheck inför första sändningen här från Sankt Per Gallerian. Där är Andreas Lindholm för Radio Fyris. Hej, välkomna! Du lyssnar på Radio Fyris live från Sankt Per Gallerian i Uppsala måndag till fredag 15-19 Radio Fyris under Musikhjälpen veckan. Hjälp oss att slå vaccinien av HIV. Skicka OK50 mellanslag radio mellanslag Fyris i ett sms till nummer 72999. Inget riktnummer behövs, eller behövs det? Tack för ditt bidrag. Skicka OK50 mellanslag radio mellanslag Fyris i ett sms till nummer 72999. Varje meddelande kostar 50 kronor. Och pengarna går till Radiohjälpen. Tack för ditt bidrag. Ja, hej och välkomna till Radio Fyris live i Sankt Pers gallerian. Från och med idag, måndag fram till fredag 15-19 kommer vi sända live här. Och det är... Det vi sänder för är insamling av pengar för kampen mot HIV, att bekämpa det. Vi har Therese. Hej, hej. Hej, eller Tess. Tja. Och vi har... vad finns han? Andreas Lindholm. Hallå, hallå. Och så har vi Sebastian. Ja, tack så mycket. Är det bra med er? Ja. Vad tycker ni om att musiken är här i Uppsala? Jag är astaggad. Det är så kul att det händer något stort i Uppsala äntligen. Inte bara Stockholm. Nej, och inte bara Göteborg och de stora städerna. Nej. Uppsala har äntligen blivit stort. Ja. Andrea, har du någon kommentar? Ja, jag tycker det är jättekul att vi får hit Musikhjälpen i år. Jag tycker Uppsala är väl värda den här typen av arrangemang som ändå har så pass mycket också forskning på universitetet i biståndsfrågor inom området freds och konflikt då. Så att jag tycker det här är jättekul. Ja, Sebastian? Tycker jag faktiskt att det är riktigt roligt att Radio Fyris sänder live här på Sankt Per Gallerian. Och så har vi bjudit in massor av artister och gäster och det kommer bli en riktigt härlig vecka. Och nu har jag fått besök av favoritgästen och det är i studion Klara Klintbo Kilje, journalist och tidigare programledare i P4 Radio Uppland. Välkommen! Tack så mycket, vilken presentation! Ja. Favoritgäst, det var inte illa. Vilken, det är en ära att vara här. Ja. Tycker jag faktiskt. Jättefint. Ja, du måste ju bli väldigt glad. Ja, det blir jag verkligen av en sån presentation. Jag har faktiskt aldrig fått det förut. Nej. Så storslaget. Nej, men någon gång måste det bli första gången. Precis. En historisk dag idag. Ja. Och nu har jag test tagit över sändningen. Och idag så kommer vi få... besök av praktikanterna från Radio Total Normal, Ida och Benny. Men först så ska jag presentera min sändarkompis.
Välkommen hit Tobias. Hej, tusen tack. Hej. Tessa Uppsala. Vad roligt. Hej, hur är det med dig? Jag mår faktiskt jättebra. Jag har varit taggad hela dagen på väg hit på pendeltåget. Ja. Och bara, jag ska hit och sända. Jättekul. Jag kommer ihåg när jag intervjuade dig förut i våran studio. Just det, Radio Fyris. Jajamän. Och då kändes det som att du har jättemycket så här saker hela tiden. Vad händer nu framöver? Jo, förutom att jag faktiskt pluggar fortfarande, tyvärr. Det är lika tråkigt som det är viktigt. Så har jag faktiskt lite tv-planer på gång faktiskt. Jag ska återvända till rutan i januari, men jag får inte säga så mycket var och hur och när. Jag kan avslöja något. Ja, men det kommer nog bli en till programledargrej. Så det kan du se fram emot. Yes. Inget Paradise Hotel. Nej, jag har lämnat dokusåpavärlden nu. Ingen mer skit-tv. Nu blir det fint. Nu blir det bra. Var kommer din energi ifrån? Ja, var kommer den ifrån? Den kommer från dig, Tess. Den kommer från er vackra människor här, Radio Fyris och folket. Som står och fotar och är glada. Jag tar åt mig som en stor svamp, du vet. Absorberar bara allt. Så att all cred ska inte gå för mig. Men sen är jag också ganska hyperaktiv själv. Och sådär, jag skyller på frukten. Jag vet inte. Men det kommer nog inifrån, genuint. Ja. Liksom. Våren slog i tål i luften. Ramlar jag runt full och omvänd. Samplanen eller direktiv. Linköping var tyst och kallt, så jag bara övergav allt. Packar upp lådor jag en gång packat er. Men det är så tyst ett slag, för 5 miljoner hjärtslag i ett slag, ett tag. Och när jag det så vill jag ha dig här, här hos mig. 5 miljoner hjärtslag står för dig, ett tag, ett tag. För sånt som du händer inte mig. Sånt som du händer inte mig. Sånt som du händer inte mig. Nej, sånt som du händer inte mig. Sånt som du händer inte mig. Sånt som du händer inte mig. Fredrik, vad är det bästa och det sämsta med Filip? Ja, men som miljöpartist så avskyr jag ju Filips hur usel han är med miljön och gör av med så mycket vatten som jag har lärt mig idag då. Vi får väl säga det att hans miljömedvetenhet är ju katastrofal. Jag tror att han också i hemlighet har såna här högenergilampor i huset fast han inte får ha det egentligen. Det är fel att jag åkte dig förra veckan runt i hela LA, hamnade i en specialbutik som sålde just gamla glödlampor. Ja. Som inte har det här vita ljuset som jag hatar så jävla mycket. Filip, han har ju ett eget kärnkraftverk på baksidan av sitt hus som försörjer honom året runt. Men det bästa med Filip är ju hans stora hjärta såklart. Och att han är en väldigt, väldigt god vän. Mm. Filip, vad är det bästa och sämsta med Fredrik? Det bästa är att han är så miljömedveten. Att han alltid tänker på miljön, att han köper lågenergilampor och sådär. Det tycker jag är jävligt härligt. Det sämsta, jag vet inte riktigt. Det sämsta är väl att han möjligtvis, han hinner med så jävla mycket. Han får mig att känna mig jävligt usel. Nu har vi med oss Kurt Nyberg från Järnkoll. Vad är då Järnkoll för någonting? Järnkoll har varit ett projekt för att förbättra attityderna till människor med psykisk ohälsa. Du jobbar alltså som attitydambassadör. Vad innebär det? Ja, det innebär att jag berättar om min egen erfarenhet av att leva med psykoskänslighet och att vara psykotisk. Och vägen tillbaka, eller vägen till ett gott liv. Mm. Hitta hem, brukar jag säga. Innerstadskvarkarna från söder. Ja, innerstadskvarkarna är här.
De som blir så sura när man köper och man inte har tillräckligt med cash. Och vi har alla varit där när vi var små. Vi har alla varit där och nu ska vi hit vi två. Ja, nu ska vi dit vi två. Hur är läget med er annars? Det är lugnt, jag är stressigt alltså. Vi kom precis från en utbildning i Botkyrka också, så att det... Wow. Ja, vi har varit på så här projektledarutbildning. De säger att Sverige lider av projektsjukan. Alla som är anställda inom media är projektanställda. Och nu ser det ut som att nästan alla kulturarbetare, nästan alla andra branscher måste projektanställa också. Mm. Lite och jag vet, Benny, du ska ju iväg imorgon och spela. Ja, alltså, vi kör spelning. Lite stressad. Alltså, det är, idag måste, just, vi ska spela den här låten imorgon i Radio Total Normal. Men vi har bara motsläpp också. Jag ligger där på baket, för jag lever laget just därför det är farligt. Alkoholismen sanning som vi aldrig blev av med. Tränar på, blir fyra öl till. Aspackat glider jag hem och tar det chill. Drar ett rim på tuben, skriver ner det på luren. Testar det i huvudet innan jag skriker ur det. Dagdrömmer om vår första storhetstid. Vad som än händer får vi se vad det blir. L-double-D-H ger dig fest för två. Praise the Lord. Här kommer ett fett jävla spår. L-double-D-H och i damer de slår. Det här är fetaste musiken ni har hört i år. Se upp, vi kommer nu. Se upp, vi kommer. I ett. Det här är new shit från praktikanterna. Det här är DJ i damer som droppar takterna. Se upp, vi kommer. Du kan berätta lite om dig själv. Mm. Jag pratar i mikrofon. Ja. Det är det jag gör just nu. Mm. Annars så brukar jag stå på scen och prata i mikrofon. Mm. Jag brukar stå på scen och inte prata i mikrofon. Mm. Jag brukar intervjua människor i olika sammanhang. Jag brukar sjunga, spela teater, dansa och försöka vara rolig. Inte vet jag, så rolig är jag inte. Men, en scenkonstnär av rang, som man får säga. Precis som du, Sebman. Mm. Precis som du. Ja. Nu kommer musiken! Hallå, hallå! Hur går det? Det går inget vidare bra. Vi har bara fått några kronor här i burken. Vi måste skramla mer. Jag tänkte faktiskt med vit och ljus. Nu får du hålla in skonfra med 50 kronor. Extra 5 stilar. Kolla, varsågoda! Tack, tack. Ser du? Ja. Det var sponsrar med 2 kronor här. Ja, lite tillskott i bössan har det blivit i alla fall. Men som sagt, om man får försöka skramla i takt till musiken så blir det nog inte lika jobbigt för folk att lyssna på. That's all right, mamma har det perfekta tempot för bössskramling, kan jag meddela. Well, let's all right, oh mama. Let's all right for you. Don't told me to. So I'm kind of fooling, wishing it was good for you. That's alright. That's alright. That's alright. Ja, det är helt cool. Jag är röda mannen. Det är lite väl rött. Jag satsar fel. Men okej. Okay. Hur länge har du sysslat med? Ja, jag, hela mitt liv kan jag säga. Jag har ju haft mitt yrke har ju varit bildlärare, va? Så att det föll sig naturligt sen. Inspirerande att du ritar och så. Ja, jag gillar att rita till musik faktiskt. För det är då det tänder till. Är det bra musik, då blir det en extra dimension. Då kan man få en så kallad flow. Som de kallar det, vet du, fick jag höra. Publicerar du dina grejer?
Ja, jag ställer ut. Jag har ju ställt ut mycket på Uppsala Artland, men jag har ställt ut mycket på. Don't be cruel. Vem är Johnny Ray? Ja, vem är Johnny Ray? Man kan säga att Johnny Ray är en popartist, låtskrivare, producent, bland annat. Okej. Och vad kallar du din musik? Det är elektronisk popmusik med väldigt mycket olika influenser. Men rave pop eller ja, typ rave electro. Falls right into your hand. Just don't let them hear you cry. Cause you are the universe. Och vad vill du förmedla med din musik? Ja, det är väldigt olika beroende på vad det är för låt såklart, men typ att man ska våga vara sig själv, våga vara den man är och inte bry sig så mycket om vad andra tycker. Tears and pain, I will never be the same again. You will never see. Vet du vad som är det viktiga? Ja. Det är det att 1942 står under kungens bild på framsidan. Mm. För du vet, just 1942, då bytte man och satte årtalet på baksidan. Mm. Så just de som hade årtalet på framsidan, de var sanslöst eftertraktade så där på 60-70-talet. Och du vet att för en liten grabb då, så var det en förmögenhet att hitta den här enkronan från 1942. Mm. Och jag vet att på den tiden så kunde man få 500 kronor för en enkrona. Mm. Du kan ju tänka dig då när man är, vad ska man säga, 15-16 år och hitta 500 kronor i en krona. Ja, det är otroligt. Ja, och då, vad hände då? Sålde jag den? Ja. Nej. Nej. Jag har fortfarande den kvar. Mm. Vet du vad som har hänt med värdet 30-40 år senare? Nej. Nu kostar den bara 50 kronor. Aha. Så kan det gå. Ja, okej. Okay. Det är lite olika med värde på olika saker. Just det. Alla, väldigt många tror i varje fall att gamla saker alltid går upp. Men så är det inte. Mm. Utan väldigt många föremål går också ner. Så jag brukar säga det. Om man ska köpa någonting så ska man inte köpa det för att det ska gå upp i värde. Utan man ska köpa det för att man tycker väldigt mycket om föremålet. Därför är det viktigt att köpa med hjärtat. Hur får jag det att funka? Hur spelar jag min giv? Hur får jag gjort det jag vill ha gjort? Hur styr jag upp mitt liv? Väger jag för orden som ständigt ger mig nej? Säg, hur får jag stå på jorden? Och hur når jag någonsin fram till dig?
Jag föds till en värld bredvid, med eget språk och tid. Och nu står jag här med dig, och du ler mot mig, men då tar någonting vid. Och jag pratar utan ana. Hör du mig? Ja. Jag har inte hittat någon än, men jag ska försöka snart att fråga här. Utanför, hur får jag det att funka? Hur spelar jag min giv? Hej, jag heter Sebastian och kommer från Radio Fyris. Okej. Här i Uppsala. Och vi gör en egen insamling till Musikhjälpen i Sankt Per-gallerian. Och då är det så här, vi är på livesändning just nu. Okej. Och då undrar jag, kunde få intervjua dig? Absolut. Går det bra? Jajamän, ja. Ja, jag har fått en person här. På jorden, och hur når jag någonsin fram till dig? Vad gör du här, Andreas Olander? Jag lökte efter er. Du ville ju komma. Ja, jag ville komma. Han visade hur jag skulle göra. Jag gjorde det. Han hörde inte mig. Nej, för att testa och då tryckte jag en gång till. Ja. Så då spelar den in också. Och då hörde han dig. Ja. Och nu har jag hittat en person som vill bli intervjuad. Vem är du? Karl Bodin Svensk heter jag. Det är jag som är chefen för mattältet här på musiken. Mm. Hur har det gått för dig i dagen? Jo, men det har gått bra. Vi har haft full rulle ända från start egentligen. Så det är en smakstart kan man säga. Mm. Vad tycker du om Musikhjälpen att det är i Uppsala? Det är kul. Jag var ju med förra året när det var i Göteborg också. Så det är roligt att man kan få vara i en ny stad och se vad Uppsala-borna går för. Och hittills är jag bara positivt överraskad. Det känns fantastiskt. Mm. Kan du berätta, vad säljer ni här? Vi gör vietnamesisk mat i år. Så det är en ganska het så rotsellerisoppa. Och sen så är det en litet bröd som man får tillsammans med ett vietnamesiskt fläskkött. Och sen så lite picklade lök och goda grönsaker och en sriracha majonnäs. Och sen så är det ju kaffe och kakor och lite såna grejer. Och då förstår jag att allt går till Musikhjälpen. Ja, precis. Så pengarna som alla betalar stoppar de rätt ner i bössan. Så vi har ingen kassa eller så, utan allting går oavkortat till musiken. Sen är det alla matvaror som vi har fått, som vi lagar maten på, är också skänkta till oss av sponsorer. Vilket innebär då att vi har inga omkostnader överhuvudtaget. Så att 100% rätt ner i bössorna liksom. Jag tror det. Jag menar, när jag var liten så spelade alla mina kompisar fotboll. Och jag började spela fotboll också, för det kändes som en sån här grej som man måste göra. Man måste äta, sova, bajsa och spela fotboll. Så jag spelade också fotboll. Det var jättetråkigt, för jag var dålig på det också. Sen så började jag, när jag var runt, ja, men när jag var 10, så började jag nog intressera mig för så här hiphop och rap och sånt. Och började väl leka lite grann med det där själv, och sen insåg jag väl att det här kan jag kanske bli bra på. Look now, I got the rent way up ahead, but we don't worry now, cause we got roof above our heads. At least we think so, maybe the future will show that it's weakening and leaking and we'll soon we'll know. Hey.
Var du var ju någonstans? Biblioteket. Alltså jag skulle vara här vid två, men så... Ja. Så sket i det, så hamnade jag här ändå. It is the greatest choice in life, who you are and what you want to be like. Don't let the failures burn you out, they'll make you wise if you hold your head right. Du har beskrivit hur du får inspiration till din musik genom mötena med människor som befinner sig i marginalerna. Vad är det för möten? När saker och ting, tyvärr är det ofta när svårigheter drabbar oss och livet blir liksom ställs på sin spets. Där tycker jag att vi människor ofta blir väldigt vackra, vi blir väldigt starka, vi blir äkta. Vi lär oss att värdera saker som är värt att värdera. Vi lär oss tålamod och vi lär oss, nej inte vet jag, förståelse inför andra. Och jag tycker det är väldigt häftigt och där någonstans så blir jag väldigt tänd på något vis, jag vet inte. What if you fall and what if you lose it? Jag tänker på din låt till exempel I'm not a one night project. Hur kom du på att du skulle börja spela på fängelser och bordeller eller för de här människorna som är på bordellerna? Ja, faktum är att jag fick frågan och jag tänkte varför inte spela där lika gärna som någon annanstans. Jag tänker att det blir något väldigt speciellt också på de platserna, för det är väldigt enkelt ofta när man spelar. Det är ofta jag och min gitarr och de som lyssnar. Du brukar ge kramar till och vill stötta andra. Hur stöttar man dig på bästa sätt? Oj, den frågan var ett tag sedan jag fick. Men jag tänker på de människor som stöttar mig. För ibland kan det vara svårt för mig själv att veta det. Så då lär jag mig genom att se hur andra människor har stöttat mig och hur det har känts bra. Istället för att jag sitter och försöker lista ut det så försöker jag tänka på vilket vis har folk stöttat mig. Mm. Och framförallt så tycker jag om när jag kan få vara bland människor utan att behöva prestera socialt så mycket. Att jag känner att jag är uppskattad som sällskap. Även om jag inte säger någonting eller gör någonting eller direkt kanske interagerar med de andra. För det var ju svårt för mig. Det var det som den här imitationen som jag pratade om tidigare handlade mycket om. Att jag hela tiden kände att man får bara vara med om man har någonting att komma med. Och det blev ju väldigt mycket aktivt. Så jag känner mig väldigt stöttad. När jag känner att jag är värdefull även om jag inte hela tiden bidrar och presterar. I've been angry and sad about things that you do. I can't count all the times that I told you we're through. Jag heter Anna-Karin Nittell Oldberg, upplänning, född i Tierp, uppvuxen i Funbo och just nu så bor jag i Uppsala med min familj. Jag har 4 barn, står sångerska på heltid. Mm. Du uppträder väldigt mycket med ABBA-låtar. Varför har du ett så stort brinnande intresse för just ABBA? Ja, det har funnits med mig sedan jag var tonåring. Jag hade ABBA på affischer över hela mitt rum och jag lyssnade väldigt mycket på ABBAs musik och har alltid tyckt om den. Och jag tycker att det är så kul med ABBA-låtarna också, för man kan ju sjunga dem. Många kan vara med och sjunga, så det är bra allsångslåtar. To sing long before I could talk.
and I often wondered, how did it all start? Who found out that nothing can capture a heart like a melody can? Well, whoever it was, I'm a fan. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without it? I ask in all honesty, what would life be? Och nu har vi två bekanta politiker på besök. Och det är Maria Gardefjell från Miljöpartiet och Mohammed Hassan från Folkpartiet. Välkomna! Tack så mycket! Tack. Hur känns det att vara här nu då? Det känns jättebra. Det är lite annorlunda. Jag har varit på era lokaler, men det här är jättebra. Ja. Ja. Mm. Ja. Det här är ju kanon att få vara här i Lilla Musikhjälpen, kan man väl säga det. Mm. Att det är. Välkommen till live-programmet. Hur läget med dig, Hassan? Det är bra. Jag börjar liksom forma mig och hitta en roll i opposition. Maria har vunnit valet, så jag måste liksom försöka jaga henne. Hon jagade mig tidigare. Nu är det ombytta roller. Så det är topp. Och du då, Maria? Ja, men det är jättebra. Nu har vi ju en rödgrön ledning här i Uppsala och nu tar vi ansvar för Uppsala och ser till att Uppsala blir en ännu bättre stad att leva i. De kommer inte lyckas, jag lovar dig. Ojo. Jag önskar en låt av Andreas Olander. Shakira ska det vara. Nej, det ska jag. Då kan vi dansa riktigt. Jag är förvånad, Sebastian, att du önskar Shakira. Ja. Nu har vi en till gäst här i studion och det är... Kajsa heter jag, Kajsa Johansson. Från Kajsas kök, och vi ska samtidigt ta en liten glöggprovning här av några olika sorter. Så David kommer vara vår eminenta mikroassistent här. Man går och tittar på amerikansk fotboll på studenternas exempelvis, då kommer man se att Uppsala kommer in då med 48 ombytta spelare och motståndarna också. Sen kan det naturligtvis ibland vara så att man har färre än så, men det är rätt vanligt. 96 spelare, kan du tänka dig? Och utöver det så har du 7 stycken domare som ska hålla ordning på allting. Plus, förstås, det får vi inte glömma, eventuella musikband och cheerleaders och sånt. Och så är jättemycket folk inblandat i en amerikansk fotbollsmatch. Mm. Och inte minst när vi har bortamatcher, så det räcker ju inte med en buss. Vi måste ju åka med 2 bussar bara för laget. Man önskar ju att det vore för alla supporters som skulle hänga med. Hur har veckan varit för dig? Veckan har varit, menar du med tanke på att ni har varit här, så har den varit fantastiskt extra bra. För att det ger ännu mer liv. Vi har alltid någonting som händer här på eventytan, men ni har ju tillfört något extremt mycket. Får ju vara här varje dag då? Absolut, ni får vara fler. Jag har redan lovat att ni får komma igen nästa år. Ja, vannan. Ja, vad snällt. Ja. Du, Niklas Buskenström från Enköping, han kom på ett förslag. Han tyckte att vi skulle kunna sända live radio
en varje dag här. I alla fall minst under torsdag till fredag varje vecka. Skulle du tillåta det? Ja, det är nog lite svårt. Den här är den enda lilla ytan vi har för att för våra hyresgäster, våra butiker ska kunna exponera sig lite mer. Mm. Men vi kan säkert komma fram till någonting. Ni kanske skulle kunna vara här en dag i veckan. Men det är svårt för alla era saker, tekniken. Mm. Men någonting kan vi nog komma fram till. Mm. Vad var det som gjorde att ni sa ja till Raja Fyrsen när du är där? För att jag inte har hittat nej-knappen än när det gäller det. Nej, för att jag tycker att det är så goodwill. För att man gör någonting bra. Därför så sa jag direkt. Eller hur? Jag sa ja precis första mejlet. Right, vi tänkte fortsätta med en egen låt som handlar om sommar, sol, varm strand och röda läppar! 1, 2, 3, 5! Sitter här, ser på dig, en mun som ler, ler mot mig, du viskar till mig något jag inte hör. Du rör vid mig, tar min hand, kom vi går, kom och ta mig med, kom och ge mig allt, ge mig tusen fall. Okay. Sommar, sol, varm strand. Och låten kommer handla om fred och kärlek och att alla är lika mycket värda oavsett religion och bakgrund. Och den heter Love and Peace for All the People! Varför kallar du dig för min poppeti? Ja, det är så att egentligen heter jag ju Thomas Fågelholm. Men Mr. Positive är mitt artistnamn. Och personligt så är jag glad och positiv kille och vill att alla ska ha det bra och leva ett gott liv och rättvist och sådär. Och jag har länge velat ha ett artistnamn och det var svårt att komma på. Men i år kom jag på att det får bli Mr. Positive. Oh yeah! Some countries there's continuous power to and war. All people, men and women, always mean something. I wish people wouldn't be exposed anymore. So I say it myself to find the safety will bring love and peace for all the people. Love and peace for all the people. Here we live with democracy and all go to school, working together and give love as a tool. Every day we try to show that we are cool. Lilla gubbe, du har fått för dig att din mamma inte älskar dig. Mor älskar dig. Min mor. Vill du veta vilken min mor är? Hon är en psykologisk gåta. Ibland är hon mjuk och snäll och tar hand om sjuka och svaga. Men berömmer man någon annan skådespelare blir hon som tokig. Tidningarna skriver om henne. Hon har blivit tillsammans med en berömd författare. Hemma hos henne rör sig Rysslands kulturelit och berömmer henne. Va? När de hälsar på mig är det bara för att jag är hennes son. De är inte intresserade av vad jag vill göra med teatern och min konstnärliga utveckling. De bryr sig bara om sig själva. Ja, det var eran ur en pjäs då. Ja, ur Måsen. Ja.
Alltså var det pjäsen eller var det filmen? Jag tror det. Nej, det är ju pjäsen helt enkelt. Ja, och det, mycket handlar ju om den här Konstantin som Niklas spelar då. They can take the smile away but never put out my light. They can throw me away but never take my place. I will go my way and I won't listen to their words. I will be the better person and just let everything go. Cause nobody's perfect in this world. Many mistakes can be done. Why do we hate so much these days? Is this a part of a plan? Hej och välkomna. Hej. Vilka är ni? Vi är Radio Fyris, en daglig verksamhet som har sänt ett initiativ till Musikhjälpen. Vi har producerat live radio helt enkelt under de fem senaste dagarna. Så har ni haft lite som en Musikhjälpen light? Ja. Varför tyckte ni att det var viktigt att vara med och engagera er i den här frågan? För vi vill hjälpa till andra som har svårt med den här sjukdomen. Hur mycket ni har fått in till Musikhjälpen? Alltså vi vet inte riktigt för vi har en till bössa som på ett annat ställe. Okej. Okay. För varje night jag får så ska jag skänka pengar till en krona till Radiohjälpen. Mm. Och jag har fått ihop ungefär 300 kronor som jag tänkte stoppa i här och nu. Ja men det var inte alls pjåkigt. Oh! Snyggt! Tusen tack för att ni var med. Tack.